är att vara utan sysselsättning. Men arbetet får ej gå till överdrift så att det tar bort glädje och behållning från livet samt så att det förstör oss. Arbetet ska därför omväxlas med vila och förströelse. Först då kan du som husmor få ny kraft och nytt levnadsmod att ta dig an hemmets äventyr. Samla de hektoliter potatis ni skalat, de sopor ni bragt samman och låt fladdra den tvätt ni sträckat. Då ska ni erfara det, detta som ni tvivlar på ibland, att ni utför storverk. Smuts, vad äckligt. Smuts, förskräckligt. Men det är en husmoders lag Att utrota det för gott. Hur det finns många knep som jag lagt på kafferep. Nu ska ni få höra. Om det finns dammråttor i hörnen, hjälper ett skurpulver från örnen. Men om fläckarna är av fetare natur, fungerar engång en rejäl klorinkur. När klockan är 5 Och din make kommer hem med din fröjd att se honom nöjd när hemmet glänser. Men ibland så måste vi väl kasta dem